Det är rätt många år sedan det begav sig, när BS dominerade på Kopparvallens plan. Det var Benta och Danen och Egon och Pajen och Nypon och några till. Och vi heja och klappa och skrek som själva. Sen flyttade vi arenan upp till Lugnet. Och lugnt har det varit, men nu är det slut på det. För efter lugn kommer storm, vi kommer i form som ut i gamla dagar. Så nu hjälper vi till allihop och sjunger med. BS, var du BS? Ja, vi är bandymasarna, se upp, här kommer vi. Vi sjunger och klappar och skriker och tjoar och hejar och står i. Ja, på Lugnet ska det bli fyrverkeri. Det kan vara ganska kallt att gå på bandy. Man står och hackar sänder och vibrerar lite grann. Förutom kängor och mössa och tröjor och handskar och termobyxor på, får vi hålla värmen med ett BS. Och så har vi Falu BS-spel som värmer, som solen eller möjligen som glöggen emot jul. Vi ska hålla tätt och sätta sprätt, göra mål och köra på. Till SM-finalen ska det bli riktigt kul. BS, Falu BS. Ja, vi är bandymasarna, se upp, här kommer vi. Vi sjunger och klappar och skriker och tjoar och hejar och står i. Ja, på Lugnet ska det bli fyrverkeri. Ja, på Lugnet ska det bli fyrverkeri.